Tjena! Dagens lektion är 5 tips. Lär dig svenska snabbare. Idag pratar vi om hur du kan göra för att lära dig svenska snabbare. Det finns mycket du kan göra själv för att lära dig svenska. Det är viktigt att använda svenskan så mycket som möjligt. Det är viktigt att du läser, skriver, lyssnar och pratar på svenska varje dag. Tips nummer 1. Lär dig nya ord. Du måste kunna många ord på svenska. De ord du kan kallas ditt ordförråd. Utöka ditt ordförråd. Lär dig 5 nya ord på svenska varje dag. Skriv ner orden på svenska och på ditt modersmål på papper eller i din mobil. Träna på orden tills du kommer ihåg dem. Jag rekommenderar YouTube-kanalen 5 ord per dag. Länken till kanalen hittar du under videon. Svalläraren Marie Rödemark väljer 5 bra ord varje dag. Om du lär dig 5 nya ord varje dag så lär du dig cirka 160 ord i månaden. Tips nummer 2. Titta på svensk TV. Titta på svensk TV, svensk film och svensk YouTube. Du blir van vid att lyssna på svenska när du tittar på svensk TV. Välj svenska undertexter om det går. Då får du både höra svenska och läsa svenska. Titta på barnprogram. Där är svenskan enklare. Jag rekommenderar SVT Play för det är gratis. Länken hittar du under videon. På SVT Play finns bra barnprogram. Till exempel Greta Gris, Simon och Lilla Aktuellt. Tips nummer 3. Prata svenska. Försök att prata mycket svenska. Det är nervöst och svårt i början, men det blir lättare. Våga prata. Tips nummer 4. Läs på svenska. Läs texter på svenska.
Låna svenska böcker på biblioteket. Men var noggrann med att inte låna för svåra böcker. Läs nyheter på lätt svenska. Jag rekommenderar 8 sidor. 8 sidor är gratis på nätet och tidningen är jättebra. Länken hittar du under videon. Tips nummer 5. Översätt till svenska. Översätt allt du gör under dagen i ditt huvud. Till exempel. Jag går till skolan. Jag öppnar dörren. Jag går upp för trapporna. Jag räknar matematik. Prata med dig själv på svenska. Detta gör att du blir van vid att använda svenska. Mitt sista tips är mobilappen Duolingo. Med Duolingo lär du dig nya ord och nya uttryck på svenska. Duolingo är gratis, men den fungerar bara med vissa språk. Engelska och svenska. Spanska och svenska. Ryska och svenska. Arabiska och svenska. Om du talar engelska, spanska, ryska eller arabiska är Duolingo jättebra. Att lära sig ett nytt språk är en stor uppgift, men det går. Ge inte upp. Börja arbeta på direkten. Vänta inte till imorgon. Tack för idag. Vi ses!